Hej allihopa! Öppna motorluven. Lossa på oljefiltret. Avlägsna oljefiltret. Skruva fast det nya filtret på sin plats. Använd din 6-bit-hylsa nummer 8. Skruva loss dräneringspluggen. Dränera den använda oljan. Sätt dräneringspluggen på plats och dra åt den. Använd din 6-bit-hylsa nummer 8. Fyll på motorn med olja med hjälp av oljepåfyllare. Kör motorn i några minuter. Kontrollera oljenivån efter 5 minuter och efter att du har stängt av motorn först. Använd oljemätsticka och tillsätt mer olja om så behövs. Tack för att du tittar på vår instruktionsvideo. Prenumerera på Autodocs kanal och missa inga nya videoklipp. Om du gillade den här, tryck på gilla-knappen och dela den med dina vänner. Ha en trevlig dag.